aquarium. Don't want it. So this is a measure from the door.
inte heller enkelt. Du, vad fan är det här? Sälla barn. Nej. Jag får inte veta väska. Jag får inte torka av och tanka. Har du dräglat? Sonens tandkräm tror jag. Ja, det brukar vara. Barn, barn, tänker jag mig fan bäst. Så jävla gott det, vet du. Jag plockade upp Charlie häromdagen, så liksom han var lite vaxen så. Så han var helt jävla snorig, så gjorde han bara så. På tröjan. Ja, det verkar ligga banan i magen. Fy fan, det är kämpigt.